Ja, då står vi uppe på stadsmuren här i Pamplona. Det är 9 grader, kallt och bedrövligt. Men utsikten är vacker. Lukten är inte så härlig. De håller på att tömma avlopp här borta. Där bakom. Här uppe var det ett fängelse under Francos tid. Och här var det... Ja, just det. Kjell Höglund avbryter oss här. Ja, som jag sa när Kjell avbröt mig så var det ett fängelse här på 30-talet. Det var många som försökte fly men ingen lyckades egentligen. När generalissimo höll i taktpinnen. Ja, jag vet inte om vi ska vänta ut slamsugningen innan vi går förbi där borta.